Jag var nyss och såg Zlatan-filmen och den var fantastiskt, fantastiskt bra. Jag är helt rörd alltså, rörd. Ja, det var den sjukaste jag har sett alltså. Vilken resa Zlatan har gjort. All respekt till honom. Swedish Gaming är tillbaka med en ny video och varmt välkomna ska ni vara till den här episoden, episod 11. Många av er har väntat tror jag i alla fall, hoppas jag. Men då är det antingen, många av er vill säga ja till det här budet, många av er vill säga nej. Det är bara 10 timmar kvar på övergångsfönstret. Det måste jag komma ihåg. Många skrev vi vill ha han. Många skrev vi vill inte ha han. Det blir orealistiskt. Så många sagt. Jag känner så här. Jag hade lätt kunnat köpa Butlern och sålt den här killen faktiskt. Det skulle jag kunna göra. Jag känner verkligen det. Det har varit väldigt kul. På något sätt, det är en risk för att det inte är säkert att vi hinner köpa Butlern. Det är 10 timmar. Det är också så att det blir lite orealistiskt. Men det är fortfarande ett spel, så det spelar inte jättestor roll. Men det är ett spel och det spelar en viss roll, men inte jättestor. Så jag känner så här, vi avslår detta. Detta är jättestort beslut. Många av er kommer bli jättebesvikna nu på mig. Förlåt, förlåt, förlåt. Men vad ska jag göra? Jag måste göra något beslut i alla fall. Så jag säger så där, avslå faktiskt. Då känner jag istället att vi köper Butlern till sommaren om vi vill ha han. För då är det bättre liksom chans att vi får han ens. Jag menar, kolla klockan. Den bara rinner ju. Så ja, det var smart tror jag av oss. Vi får se. Och herregud, nu får vi ännu bättre bud på Reiko. Hoppas inte ni hatar mig alldeles för mycket, ni som kollar på den här videon nu. För ja, jag blir lite ledsen då faktiskt. Men jag hoppas ni stöttar mig ändå. Do some training. Och just det var en som sa att han ville att jag ska träna först alla mittfältare, alla anfallare, alla backar så på det viset. Det skulle vi kunna göra. Sen tjus går upp och får det även det. Majo vill ha en ganska stor löneökning, men jag kommer gå med på det för det är en väldigt bra ytterback som vi kommer ha nytta av liksom. Vi glömde kolla tabellen förra videon kom jag på och den ser trots det ut sjukt bra alltså. Vi kollar på tabellen, det är ja, vi ligger hästlängder före de andra lagen, förutom Real då. Men nu är det match mot Sevilla, ett bra lag, så vi spelar matchen absolut. Där är laget, Nolito har gått upp till overall 83, underbart C. Men sen ser vi här, jag har tagit in Rodriguez på bänken i den här matchen. Vi fick inte Sultan, 16 år. Och vänta, 4-star weak foot, okej. Okay. 3-star skill moves, så vi köper detta. Match! Det känns bra, vi ska in här och ta 3 poäng, sen ska vi hem till, ja vi är redan på hemmaplan. Jag tänkte på det var någon som sa att ni vill ha en 30 minuters lång video, det var många som hade gillat kommentaren också. Och det är möjligt absolut att vi gör det någon gång, 30 minuter har varit väldigt kul att göra. Och Nolito skjuter, bra. Shit. Sevilla, skjuter! Stolpen! Oj, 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 bra där i början. Vas får fram den till Guidetti. Guidetti som ska bli den nya Zlatan Ibrahimovic i svensk fotboll. Vad ska vi hitta på här? Vi måste bort med den. Åh, de kommer förbi och de skjuter! Bra räddning av Rico. Vi har problem att få till ett riktigt passningsspel och några bra lägen där uppe. Utan vi måste börja spela bollen bättre på detta viset ungefär. Och jobba oss upp i banan! Det är dålig touch! Det är så dåligt av Johnny. Och Orena kommer förbi. Vad gör vi? Orena, in i mitten! Orena, testa skottet! Oh. Jaisines, det var riktigt dåligt. Gamero, upp till Deli! Det är en dans, tror jag. Ja, nu kommer vi bra kontringsläge här, kanske. Guidetti, får upp den mot! Vem har vi här? Jo, det är Majo som får in den! Yes! Enarcho gör 1-0! Ynglingen presterar på topp! Han gör ett fint mål! Snyggt framspelat av Majo! Jag sa att det skulle ge en ett bättre kontrakt. Och jag är så hype nu efter att jag har sett Zlatan-filmen. För fotboll är så jävla mycket mer än det som sker på planen. Det är allt. Han är ungdom. Han är i alla fall 20 år. Han är 2 år äldre än mig liksom. Iheanacho är 1 år äldre än mig. Hoho! Nu då. Iheanacho. The 19-year-old player. 19 år är han. Nolito. In i mitten. Mycket fint Nolito. Nolito bara springer förbi ju. Och skjuter den! Utanför. Vad är det för avslut han har egentligen? Vi har haft en liten dålig match. Vi tar ut den mot Rodriguez. Tar vi in Ofori. Och tar vi även inte in någon annan.
åh nej, nu kommer de in här. Sevilla kommer in och skjuter! Jättenära. Åh nej, Sevilla gör det där jättebra. Och de är sjukt nära 1. Vi måste hålla här, kolla här i slutet av matchen. De blåser av matchen, vi tar med oss 3 poäng. 1-0 här mot Sevilla. En jäkla massa såna här jobberbjudanden man har fått, men jag vill inte träna ett landslag, fan. Det här är hur serien ser ut. Vi ligger rätt många poäng, 6 poäng före Valencia med en match mer spelad. Barça har inte spelat ännu och vi har inte spelat ännu, och så är det några lag. Atletico Madrid går skitdåligt för. Så jag kommer inte säga vilken vi möter, utan vi går in i matchen nu. Det är en sjuk, sjuk match. Ja, Camp Nou. Det är sjukt, det är sjukt. Vi har Radoja inne igen i laget. Vi har inte så stora förändringar utifrån det helt enkelt. Vår 16-åriga grabb är inte med i truppen idag. De har gått väldigt dåligt i ligan, måste man säga, med tanke på laget man besitter. Så det är lite konstigt, men de visar ett bra spel direkt här. Men de har haft problem med skador kanske, för Roberto spelar. Det verkar lite märkligt tycker jag. Radoja får upp den till Orellana. Enkelpassning till Guidetti som är trea i skytteligan med lika många mål som tvåan. 3 mål efter ettan Ronaldo då. Vi här. Och Roberto till Rakitic. Ut till Suarez och in till Jordi Alba, till Rakitic igen. Ah, bra spel här. Åh nej, Suarez. Suarez kommer in i mitten. Suarez skjuter. Nu Guidetti. Guidetti, mycket bra. Majo. Oh, upp till Radoja. Vilken touch han får med sig där. Åh nej. Ja, Mascherano är lite snabbare än Radoja dock. Först jag lägger slut. Vi har 0-0. Majo får upp den till Bevu. Och Bevu tar sig förbi där. Mycket bra gjort av Bevu mot Jordi Alba där. Oh, jag ser bort ytan. Iheanacho. Iheanacho gör 1-0 till bortalaget. Han är ju helt sjuk alltså. Han är så duktig på Camp Nou. Vem trodde att Manchester Citys yngling hade gjort det här på Camp Nou? Han är outstanding. Oh nej, nu kommer de här. Jordi Alba. Oh, Sanchez drar på en riktig ful tackling där, men vi klarar oss där. Kontringsläge. Nästa match vi har är, ja, herregud, är hemma mot Atletico Madrid. Jag tänker vi simulerar den matchen, det är hemmaplan. Vi får se hur det går på simulering mot ett så pass bra lag. Och de ligger jävligt dåligt i tabellen. Jag tänker det kan vara värt. Rakitic kom in i mitten. Oh, Majo krigar som en krigare. Nolito. Nolito, upp med den till Iheanacho. Och alltså Mascherano är så duktig. Men det är ju Iheanacho också. The new wonderkid. Så får upp den till Orellana. Så får den till Guidetti. Guidetti skjuter. Så nära mål. Åh nej. Åh nej. Upp mot Suarez. Luis Suarez får in den i mitten. Och det här blir farligt. Oh, de missar den allihopa. Är det inte konstigt? De trycker upp allting de har. Och det öppnar ju upp för nya möjligheter. Upp till Iheanacho. Iheanacho kommer förbi. Passar till Bevu. Oh my god, jag skulle placera in den. Men Orellana. Nej, vad gör de? Rico! Nej! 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 Grejen är att jag kan inte göra något och Rico kan inte heller göra. Alltså vi kan inte blama någon. Matchen över. Det blir 1-1. Absolut fina poäng för oss. Men när man ser till hur matchen var och vad som avgjorde det, så är det ganska surt just nu. Men ja, alla kommer säkert skriva Rico, varför sålde du inte han liksom? Men ja, vi får ta det som en professionell klubb och köra vidare. Hoppas ni stödjer mig ändå liksom. Ja, jag tycker verkligen det kommer bli väldigt kul att se idag hur vi presterar mot detta laget när vi har
Ett lite trött lag också måste jag säga, och Atletico spelade oavgjort två matcher i rad, den ena matchen mot Barcelona, så det är självklart ett bra lag, absolut. Och de gör 1-0 på oss också, Kake. Gudetti kvitterar, äntligen får Gudetti in bollen, det känns underbart att han presterar också. På simulering faktiskt, så det är sjukt nice. Blir nog 1-1 här idag, vilket vi absolut är nöjda med. Vi får en pinne mot ett Atletico Madrid på simulering, vilket är fantastiskt bra gjort. Vi ska kolla till tabellen också. Fernandes är inte nöjd med sin speltid, vilket kan vara... Ja, vi får se hur vi gör med det. Men här har vi tabellen, innan vi avslutar videon. Vi ser att Real Madrid drar iväg där uppe. Det är inte så mycket att göra åt saken. Barcelona kommer i kapp lite, 4 poäng bakom nu. Det är intressant, absolut. Femte laget har dock 9 poäng upp till oss. Så vi får nog, vi kan bli topp 4 i år. Vilket är sjukt nice, det är vårt mål liksom. Och nästa säsong, då ska vi vinna La Liga. Då ska vi vara etta. Vi ska vinna La Liga. Det blir tufft, men det ska vi klara av. Det börjar ta sig mot slutet lite kanske. Vi får se hur vi tar oss vidare nu i den här karriären. Men tack så jättemycket för att du satt där och kollade på min video. Och om du är kvar just nu och hör detta, så vill jag gärna att ni skriver hashtag SvanisArmy. Och så skriver ni varför just du satt kvar och kollade på den här videon. Ha det bra, så ses vi i nästa video. Hejdå!